Varmt välkomna till ett nytt avsnitt av Kosmologipodden, vår podcast för samtal om olika frågor utifrån den danska författaren Martinus världsbild. Jag heter Pernilla Rosell och vi spelar in det här på Zoom som ni ser. Jag sitter själv i Klint i Danmark, nära Martinus Center Klint. Och jag är jätteglad att kunna hälsa välkommen till två gäster. Vi möts på samma våglängd här. Och det är Tove Blomqvist Tack från så mycket. Uppsala och Sören Grind. Mycket. Och också i Klint. Klint, ja, som du också. Som jag, precis. Här i Uppsala är det grönt just nu. Det är den 16, förlåt, här i Klint menar jag. Är det grönt just nu? Det är den 16 december. Så det är snart jul. Och i Uppsala tror jag det är lite mer vintrigt väder. Det är väldigt vintrigt och vitt. Stämmer det? Men vi närmar oss jul och då är det extra roligt att ha fokus på kosmologin förstås. Och ni har bägge två varit med förut. Så den som vill kan gå in på vår hemsida, kosmologipodden.se, och ta del av hur ni mötte kosmologin till exempel. Och andra saker, så det rekommenderar jag. Men det hoppar vi över idag. Utan vi går direkt in på ett tema som vi vill fördjupa oss i och som vi kanske inte har pratat om förut, i alla fall inte som huvudtema, nämligen våra allra första år som fysisk varelse och andlig varelse förstås i det här livet, det vill säga våra spädbarnsår och barndomen, relationer, repetition och anknytning. Och hur det här hänger ihop med vår utveckling, men också hur det hänger ihop med vårt förhållande till Gud. Och vi kom in lite på det här temat för att du, Tove, har hållit föredrag om anknytningsteori ur ett kosmiskt perspektiv här i somras i Stockholm. Och också på engelska på en konferens vi har haft, en onlinekonferens. Och ni är ju bägge två verksamma psykologer. Har varit i många år, så därför blir det så spännande att höra er samtala om detta. Och Sören har ju skrivit böcker som många av er vet som har lyssnat på våra poddar och inte minst då den här boken nummer två som ni kanske ser, Livet en fråga om kärlek, om mänsklig utveckling i ett reinkarnationsperspektiv. Där går du också in på djupet, fördjupar dig i det här med hur vårt liv byggs av våra relationer och det här med anknytningsteori. Och jag tänkte också lite innan vi börjar att nu är det snart jul och vi tänker så mycket på, eller många tänker i alla fall mycket på också, det lilla Jesusbarnet. Och det här Martinus också skrivit mycket om. Men just det här lilla sårbara barnet i krubban, jag tror det väcker mycket känslor i oss. Vi vill ju så gärna att ett så litet barn ska ha det gott. Man behöver värme och trygghet och mat. Och vi ser det här lilla barnet i ett stall. Och vi vill ju så gärna att alla barn ska ha det bra. Och är man förälder så vill man så gärna också kanske vara en perfekt förälder, vilket man ju då inte är naturligtvis. Nu kan jag bara prata för mig själv. Det gäller nog för oss alla. Men jag tänker just i dessa, just den här bilden av Jesus eller Kristus där i krubban, det väcker också just den här känslan in oss. Det berör oss väldigt mycket. Och vi kanske blir påminda om att vi i många, många inkarnationer just har varit så sårbara. Vi kommer ut som små apor. Skriver du i din bok, Sören, där vi är helt beroende av att anknyta till en flock. Så att, ja, men jag tror vi börjar med att kanske vi ger dig ordet, Tove, som har valt det här som fördjupning och du har arbetat mycket med barn som psykolog. Precis. Egentligen under alla år så har jag jobbat riktat mot barn och ungdomar, så att jag har jobbat mot skolvärlden främst. Men sen senaste åren så har jag primärt arbetat mot den målgruppen som är 0 till 6 år, eller de barn som går på förskola fortfarande. Inte direkt mot barnen, men mot pedagogerna, de som arbetar på förskolorna. Just för att komma in lite med det här psykologiska perspektivet
och översätta. Nu vet de ju väldigt mycket själva om barn, om de jobbar i närhet av barn. Men att föra in lite den psykologiska förståelsen just utifrån att barn kommer med lite olika förutsättningar, olika erfarenheter med sig i bagaget, så att man också från samhällets sida, hela den här första skolformen, kan ge en så trygg miljö som möjligt. Och för mig hade det varit ganska naturligt just att fundera över att vad är det som, eller det var nog det som drog mig till psykologin också, att hur blir vi till, varför är vi som vi är, går det att förstå, vad är en människa, vad är våra grundläggande behov? Och oftast när man börjar tänka så dras man ju ganska automatiskt tillbaka till starten eller till början. Hur blir allting till en gång? Så jag tycker det var intressant det du sa också här om Jesus i krubban nu. För både ur ett psykologiskt och andligt perspektiv där så får man ju på ett vis följa en utvecklingsresa från start till slut. Nu är det en liten speciell livsskildring när det gäller Jesus liv, men det är ändå ganska, vad ska man säga, inspirerande att man får förhålla sig även till honom som det lilla barnet inledningsvis, att alla ska vi samma väg vandra, så att säga. Och ju mer jag har studerat och förstått och tänkt på det här, de här frågeställningarna, så har också det här med anknytningsteorin och den förståelsen som man har fått från den grenen av psykologin blivit på något sätt allt viktigare. Den har liksom hamnat lite i främsta rummet för mig, för att det är en otroligt värdefull kunskap som har kommit från de här pionjärerna som en gång försökte liksom ta reda på att vad är det som krävs för att vi ska få den där grundtryggheten, den där första tilliten i livet. Och det var bland annat att man började kolla lite vad händer med barn som blir separerade från sina föräldrar, till exempel på sjukhus eller vad säger jag, i krigssituationer eller på barnhem, i alla fall i lägen där man blir liksom bortskuren för det här som borde vara trygghet. Så sen har det vuxit fram liksom därifrån fler och fler som har velat börja titta på det lite mer, och så har man ju liksom så att säga forskat fram att jo, det är viktigt hur vi knyter an, men att det också ser olika ut. Även när vi växer upp så att säga i familjer så kan tryggheten se olika ut. Så att det har verkligen blivit mer intressant för mig, och jag tycker också att det är otroligt grundläggande. Det finns också en bok som heter Vi är våra relationer av en annan psykolog som heter Tor Wennerberg, tror jag. Och det ligger någonting i det. Vi är verkligen oss själva, men vi är också våra relationer. Så det är ett stort intresseområde för mig. Den titeln låter ju verkligen som ditt kapitel, Sören. Vårt liv byggs av relationer. Ja, faktum var att vi hade flera kurser på Solsökehem, vår kursgård i Dalarna, med titeln Vi är våra relationer. Så att det var min tanke att ha den titeln, men sen när jag läste boken som hade den titeln så kände jag att jag fick nog ändra min titel lite grann då och anpassa mig till det. Och att det bygger relationer, att det är en process som du beskriver, Tove, det är en resa verkligen där vi träder in i det här jordelivet, där vi verkligen får. Jag är så beroende av de här första relationerna. Det betyder så väldigt mycket hur vi landar. Och det är det som lite grann är, kan man säga, det här kosmologiska perspektivet. Att vi kommer ju inte som en tabula rasa. Vi kommer ju inte som tomma, blanka papper som man skriver in någonting i barndomen. Utan vi har ju med oss en massa saker. Och vi har med oss också, man säger, en hel personlighet, en massa talanguppsättningar. Om man ser att vårt temperament och de grundläggande strukturerna som vi i kosmologin pratar om, det här med känsla och intelligens, hur de här grundenergierna balanserar vårt medvetande. Det är ju någonting som är ganska stabilt från liv till liv, för det är en gradvis utveckling. Men när det gäller just det här med hur vi knyter an till våra medmänniskor, där är det väldigt olika från liv till liv, är min förståelse. Beroende på hur de här, kan man säga, egenskaperna, talangerna vattnas, om man så säger, under barndomen. Vad vi får för näring in i medvetandet. Och vi ser ju hur otroligt beroende det lilla barnet är av de nära relationerna. Och samtidigt som vi har det här att varje barn är unikt,
Och det har du säkert fått förhålla dig till många gånger, Tove, när du jobbar med föräldrar som är oroliga. Varför det ena syskonet reagerar så och det andra helt annorlunda. Så att man kommer ju med olika temperament och man kommer med olika egenskaper. Men ändå hur relationerna tar form och tryggheten i det här livet och också vårt stresssystem, hur det blir aktiverat när vi är små. Det är tämligen beroende av de här första relationerna och inte minst det första levnadsåret. Är det inte så med Ja. anknytningen? Och där kan jag lägga till att det som jag också uppskattar så mycket, för jag har ju haft två stora intresseområden. Nu nämnde jag det ena med psykologi och framförallt relationer och anknytningsteori, men det andra stora intresseområdet har alltid varit andlighet, vilket ju så småningom förde in mig i kosmologin och Martinus författarskap. Och så har det ju varit liksom en strävan också att förena de här två synsätten, där jag ju ser att det andliga och kosmologiska är liksom det stora och övergripande som inrymmer det här. Så jag är ju så otroligt glad att förutom Martinus egna böcker och texter, att du Sören finns, för jag vill också gå in lite på din bok. Jag älskar ju den titeln också, som handlar om, som lyder Livet en fråga om kärlek, om mänsklig utveckling i ett reinkarnationsperspektiv. För det är ju som att det vidgas ju ytterligare och vi förhåller oss liksom till vår identitet ur ett ännu större perspektiv, där man behöver fundera, som man ser, ur ett lite lokalt perspektiv men också ett mera generellt perspektiv och väva samman de här olika. Det tycker jag du har gjort så fantastiskt fint i den här boken, så att det har gett mig väldigt mycket hjälp Roligt på att höra. vägen, om jag säger. Det kan jag verkligen hålla med om. Och en sak som du tar upp mycket förstås i din bok, Sören, det är det som Martinus kallar för repetition. Jag tänkte vi kanske skulle gå in lite på det, alltså i de här, alltså från vårt allra första levnadsår och framåt, så aktiveras saker från tidigare liv. Men Martinus beskriver också att det sker en repetition. Ja, och vi kanske till och med ska gå helt tillbaka till befruktningen egentligen. Och jag till och med så säger man, det finns ju forskning som pekar på att det första som händer när ett ägg blir befruktat är att det kommer en liten elektrisk impuls. Och ser man det i det kosmologiska perspektivet så det är en slags repetition av ett soltillstånd, ett andligt tillstånd, ett elektriskt tillstånd från mineralriket kan man säga innan man inkarnerar. Och sen när vi ser hur det lilla befruktade ägget landar i livmodern så är det ju som en liten planta som liksom sätter sig, en liten växt som börjar gro där och så. Och sen så ser vi ju så småningom att det liknar att de nästan har gälar på sig, det här ynglet som sitter där. Och det är som ett fiskstadium som man kan tänka sig att vi repeterar. Och sen då så är det svårt, vad jag förstår, att skilja på flera av de här däggdjuren i en del av embryonala utvecklingen. Men sen, som du sa inledningsvis, när vi kommer ut så kommer vi nästan som små apor med gripreflexer. Och apropå anknytningen så ser man ju hur de här apungarna, de hänger ju i pälsen. Och man förstår att hur ska de överleva de där små varelserna när det är rovdjur som finns omkring. Alltså de måste vara tätt på en vuxen för att överleva. Så det är så otroligt djupa instinkter det här. Om inte jag knyter an och får hänga på så är jag döden så att säga. Så det är liksom en djup självbevarelsedrift liggande i det här anknytningsprogrammet kan man säga som vi har med oss. Och sen när det gäller repetitionen där så ser vi ju hur barnet, ja, det börjar gå upp på alla fyra och repeterar fyrbensstadium. Sen kommer det upp på två ben och sen börjar det utveckla språk. Och det är så människans evolution har sett ut. Och sen så ser vi då att barnets första år till skolåldern, den är ju generellt sett väldigt känslobetonad. Det vill säga att människans ursprung så var ju känslokroppen eller känslomedvetandet så mycket mer utvecklat än den intelligensdelen. Och sen då börjar vi skolgång och så vidare, så tar liksom intelligensen över och vi kan så småningom börja reflektera för oss själva. Och det är också en beskrivning av människans evolution från naturmänniskostadier till att börja bli
mer och mer tänkande människan och börja skapa kultur och så vidare. Och under min tid, livstid, så har man ju sett hur forskningen har flyttat fram hjärnans mognadsstadium. Är det inte så, Tove? Det blir liksom längre och längre upp och nu kan man prata om 25 år och sånt där. Och det är möjligt att man så småningom kommer landa på 30, som Martinus menar är det där som liksom hjärnan verkligen har fullbordats. Så att om vi går tillbaka till den fullbordade repetitionen i 30-årsåldern, då vi liksom har, kan man säga, tagit fram det från tidigare liv som vi ska fortsätta med i det här livet. Så om man går baklänges så säger Martinus cirka från 25 års ålder till 30 års ålder så är det senaste inkarnationens teman, kan man säga, som vi repeterar. Och sen så går det ju gradvis ner och smalare, kortare och kortare tid. Så det kanske är från 23 till 25 och så 21 till 23 och så vidare, så blir det kortare och kortare och kortare. Och det är därför som repetitionen tar så enorma snabba steg genom evolutionen i början i barnaåren. Som sagt, fyrben, tvåben, språk och så vidare. Medan det då är en annan långsammare process. Men en del människor, det gäller faktiskt också mig själv, kan se att i 30-årsåldern så var det en speciell brytningspunkt. Det var nämligen då som vi startade vår kursverksamhet i Dalarna. Det var när jag var 30 år. Sen så flyttade vi därifrån när jag var 60 år. Så det var en 30-årsperiod där i det, kan man säga, vad kallar man det för, mandom eller vad säger man? Så att det var en brytpunkt för mig, och en del människor berättade att när de är 30-årsåldern så är det som att de gör något steg. Om de inte då i tidigare liv innan någonting som de verkligen längtar efter att få fullfölja in i nästa liv. Jag kan tänka mig, som jag har samma intressen fortfarande med psykologi och kosmologi, att jag kommer att fortsätta nästa liv. Det kommer inte bli någon brytpunkt när 30, då kommer jag bara fortsätta att forska på det här området. Men så det är olika. Men det var grova drag på den här repetitionen. Och sen vill jag bara tillägga det att när vi tänker att det är tusentals liv vi har bakom oss, för vi reser oss på två ben, så kan vi förstå att det är inte allt från tidigare liv, alla egenskaper, alla begåvningar som får rum i en liten hjärna. Som nära döden-forskarna pratar med hjärnan i sitt litet filter. När de kommer utanför och har nära döden-upplevelser, så upplever världen mycket, mycket större, har mycket mer tillgång till hela sin personlighet. Så att när vi är i den fysiska hjärnan här så är det en begränsad del som träder fram och får möjlighet att träda in när det gäller begåvning. Därför brukar jag också säga det att människor har så mycket latent begåvning. De bara visste hur duktiga de är på alla möjliga områden som de inte har en aning om. Och bara som exempel kan jag ta det, en morbror till mig som, om det var i 50-60 års åldern, så fick han för sig att han skulle bara jobba lite med keramik. Och så. Han är jätteduktig. Liksom. Det gick jättesnabbt för honom att få fram den här talangen. Och i det här perspektivet så är det ju någonting som har legat där i tidigare liv som bara skulle liksom väckas. Några får det med tidigt i barndomen så det blir en del av den här inkarnationen. Det kommer att prägla den här inkarnationen. Andra så blir det en sidohobby som de kanske haft som yrke i tidigare liv. Ja, det var lite tankar om repetition. Men det där ser kanske du också i ditt arbete, Tove, med hur barn går igenom olika faser. Det kan gå snabbt igenom vissa saker också. Absolut, och att utvecklingen kan vara lite i ofas när det gäller olika förmågor också, för det ska ju integreras, som du också beskriver så fint i din bok där. Och att man ibland kan liksom också se barn som kanske inom ett område, kanske det här med förståelse eller intelligens är ganska långt framme, men de är fortfarande i barnakroppen och känslorna måste hänga med och kroppen måste hänga med. Men den där variationen är ju uppenbar när det gäller vad man kommer in i livet med för slags kanske liksom mera inbyggda egenskaper och förutsättningar. Men det som ju är gemensamt är det här behovet av att kunna liksom för optimal utveckling av det som finns inuti, möta de här trygga omständigheterna. Det här behovet av anknytning och trygga relationer, det är liksom lika för oss alla. Sen vad det är som vill blomma ut, det kan skilja sig, men det viktigaste är ju, och målet är ju att man ska få kunna uppnå sin fulla potential. Och det tänker jag är inbyggt i oss.
Men som Martinus också beskriver så är ju verkligheten vi lever i just för tillfället här på jorden inte ännu fullkomlig. Det finns den där underliggande logiken till att det är dit vi är på väg, men det är ju en del hinder fortfarande. Jag tänkte också det här du sa just om att för det som ju kan vara både otroligt inspirerande men också lite hisnande är ju att vidga det här perspektivet på vilka vi är egentligen. Och jag tror att den här repetitionen vi går in i handlar ju också ur ett kosmiskt perspektiv av att vi begränsas i vår totala medvetenhet igen och ska bygga upp den. Men det är på något vis så fint ändå planerat att det måste ske stegvis. Det finns liksom någon vinst i att vi också måste få vila i den här lokala identiteten och den måste tas på allvar. Och som du också beskriver så fint att när barnen är barn i din bok, att då har de rätt att få sina behov tillgodosedda. De har också rätt att bli sedda som så att säga offer för de lokala omständigheterna. Även om hoppet kommer från att det finns mer än det. Men det här också, nu refererar jag lite från det, för jag har precis läst lite, det var så mycket spännande jag kunde få fram. Just det här som du också skrev, att vi föds ju inte med en ny själ, men nog med en ny kropp. Och nog med en slags ny tillfällig lokal identitet. Just Men det. betoning, vårt medvetande går lite in som en tratt på ett sätt, att allt kan få plats. För hur skulle vi då kunna uppleva den här lokala verkligheten som vi behöver liksom förstå? Så det där är ju spännande och något som jag också har funderat mycket på under åren. Just Martinus kom jag i kontakt med när jag var i 25-årsåldern, så jag är väldigt glad för det utifrån det du sa om repetition. Vad fint att det kom just där någonstans i den åldern. Och psykologin och andlighet kom redan tidigare, men just att jag fick på något vis, jag hoppas att vi ses igen Sören och fortsätter vårt samtal. Vi får grunda ett institut för kosmiska psykologer. Men just att för mig har det varit liksom att hur ska jag förena, det är lite som att man ser dubbelt eller parallellt två aspekter samtidigt. Och det är en resa som jag har varit igenom. Och sen så väljer man att zooma in lite mer på det ena eller det andra beroende på var man befinner sig och vem man har framför sig. Men jag tänker det här med att just vara goda relationer för varandra, eller som Martinus också säger, att vi är ju en del av gudsmedvetandet. Så att jag representerar ju det högre när jag är här. Men inte i samma omfång som det kanske någon gång blir i en lite mer avlägsen framtid. Tänker på din bild där med tratten. Att dels som du säger, eller som vi pratar om, att det går ju, så blir det när vi går in i den här lilla kroppen. Men också när det gäller med anknytning och trygghetsbehovet vi har, att när vi inte får tillgodosett vår trygghet, man vill säga på sätt och vis att vårt känsloliv går in i en tratt. Det smalnar av, vi får inte samma känsloregister när vi är otrygga. Och det blir, i det här sökandet efter trygghet så blir det, så blir det den delen av tratten som träder fram. Att man har det här bekräftelsebehovet, man liksom söker hela tiden efter att man ska bli sedd och så vidare, som ju så många av oss kämpar med på olika sätt. Men det här tänker jag att du också har en bred erfarenhet av, att de här otrygga barnen, de är mer präglade av, om vi kallar det för självbevarelsedrift och trygghetssökande, medan andra som har mer tryggt kapital med sig hemifrån i de goda relationerna och fått hjälp att mentalisera, som man säger, och sätta ord på känslor, att de kan, om man säger, leka på ett bredare plan och utveckla begåvningen och känsloregistret mer. Precis, och det pratar jag ganska ofta om just i mitt vanliga arbete, så där om att använda mig av den terminologin just från anknytningsforskningen också, att barn har de här två behoven liksom inbyggda. Det ena är av anknytning och trygghet. Och jag brukar tänka att det är det primära, det första måste tillgodoses, för att det andra behovet och instinkt av utforskande, det vill säga att kunna ta in och uppleva världen, för att det ska kunna så att säga få plats och framträda, så behöver barnet ju ändå först känna att jag kommer att överleva. Men det man kan se är just hos de barnen som inte riktigt har fått den stabiliteten och
tryggheten är att de fastnar där. Och det man ofta ser är ju det här att de kämpar så otroligt mycket med vem ska ta hand om mig. Men också att de här lite mer ursprungliga reaktionerna som man ofta förknippar med livsfara och hot som till exempel kamp och flykt och det här att stelna, att de hamnar där så mycket, vilket gör att de inte liksom kan heller alltid riktigt ta till sig det som miljön vill ge. Så att, och sen har ju förskolan, om vi går tillbaka till den, har ju liksom det här uppdraget just att erbjuda god omsorg, men också lärande eller undervisning och utbildning. Och så brukar vi liksom prata om att beroende på hur barnen kommer och vad ni ser och den variation ni har i gruppen, så förutom de här egenskaperna och olika intresseområdena och färdigheterna inom barnet, så kommer ni att se olika behov av relationella anpassningar. Och det handlar om att liksom lära sig att se, förstå de här skillnaderna lite grann. Så att säga, vad behöver jag skruva upp omsorgen? Vad behöver jag erbjuda liksom ökad tillgänglighet? Sen kan det för ett annat barn vara, vad behöver jag skruva upp stimulansen och utforskandet? För de behöver liksom mer att Precis. bita i. Och Ja. så att jag tycker att det som är hjälpsamt är ju att det finns liksom beskrivet i uppdraget och beskrivet i anknytningsforskning hur de här ska mötas. Och så försöker man stötta dem. Nu är det ju mest förskola i och med att jag jobbar. Sen är ju familjerna en annan dimension där jag också ser att det finns mycket behov. Och jag tror att när man, och det tror jag också att du lyfter en hel del Sören, är ju det här att också få liksom lite mer förståelse kring det här, för det kan ju bli så otroligt betungande för en själv, till exempel som förälder, när man säger att jag vill någonting annat än vad jag förmår klara av att ge. Vad är det som händer inom mig och mellan oss? Att jag tror det finns något värde i att sprida den här liksom delen av den psykologiska kunskapen som just handlar om relationer, just för att okunskap leder ju till att man inte förstår och då kanske man inte heller får den där hjälpen man behöver. Det är också intressant. Eller du var på väg, Pernilla, att säga något. Ja, nej, jag kopplade också bara till så många spännande trådar här, men precis när du nämnde det här med kamp och otrygghet, så, och just i dessa tider, som i alla tider, så det är många barn som verkligen har en otroligt otrygg yttre tillvaro, inte minst i krigszoner som vi ser i världen. Man kan bara tänka just i dessa tider på Gaza och barnen där. Men jag läste i en artikel att när förhoppningsvis konflikten och kriget är över, om barnen får stöd och hjälp, de barn som kanske klarar sig fast de kanske är föräldralösa och så behöver de en övertrygghet, beskrev de där. Så de behöver en, och det är väl precis det då som du tar upp, Tove, att då måste det vara fokus på det. Men så har de ändå så mycket livskraft och överlevnadsförmåga att de kan klara av. Och det tror jag många psykologer har erfarenhet av som arbetar med barn i krigszoner, att de har en enorm överlevnadsförmåga, men de behöver en övertrygghet. Och där har man väl en mycket större kunskap idag än, säg, kanske för 50 eller 100 år sedan i alla fall. Så måste det väl vara. Jo, går man tillbaka till Bowlby, uttalar sig som Ja. Bowlby, som har grundat, en av han grundarna till anknytningsteori, så beskriver han, det är väl från andra världskriget, är det inte det, när de såg hur, när bombningarna var i London, att de barn som fick stanna hos sina föräldrar, även om den yttre världen var otrygg, att de klarade faktiskt sig bättre psykiskt än de som blev skickade ut på landet i yttre trygg omständighet, men bort från sina föräldrar. Och det visar just det här, vilken enorm betydelse det har med de nära relationerna för barnet. Och har de nära relationer, så tror jag vi ser det där som är så överraskande ibland, hur barnen direkt efter bombningar är över nästan, så går de ut och leker. Alltså de, har de den här nära tryggheten, så är det där som är där ute inte så farligt. Och speciellt förstås beroende på hur föräldrarna hanterar situationen. Jag tänker en sån här enkel bild som jag tror alla människor har sett och vi vet när vi har haft barn, att den här rörelsen som du också nämnde, Tor, det här med att man söker trygghet, sen ska man utforska. Vi ser ju barnen, hur de går till föräldrarna, ut och leker, och så händer det någonting och så springer de till väl och tankar trygghet. Och sen när de ser att mamma är trygg och det verkar okej, så går de ut och leker igen. Apropå det här hur vi liksom, några är så upptagna i att springa till tryggheten.
och andra är enormt fokuserade på att gå ut och utforska världen. Att det kanske är som ett grundmönster, en slags, ska man säga, arbetsmodell som man pratar om. Så, affektiv arbetsmodell som också bestämmer från grunden hur trygga vi är. Är vi mer trygga, då är det också lättare att gå ut och utforska världen. Annars går det mer energi åt att springa hem till mamma och pappa som man hittar på olika ställen och Ja, sen världen också. precis. Och det har smugit sig in också, tror jag, på något sätt in i synen på barn också, så att i vissa delar av psykologin, att det på något vis skulle vara till en nackdel att få vara ordentligt beroende först, för att sen kunna bli den här mer självständiga individen. Att det på något vis ska forceras tidigare. Att det har just kommit in sådana konstiga tankar och idéer om att man inte ska ge så mycket trygghet för att det kan skämma bort barnet. Eller då kommer det aldrig att stå på egna ben och sådär. Och så fort det kommer in, jag tänker också så här, in i vårt kollektiva medvetande, sådana tokiga idéer, så blir det ju också att man får jobba lite i motvind och försöka gå. För rent instinktivt så är det ju inte alls sant. Och det tror jag du också, Sören, nämner någonstans, att naturfolken, de har den här självklara instinktiva tillgängligheten och vanan att leva i flock. Det är inget man ens reflekterar över. Men sen på gott och ont, när vi som mänsklighet också går framåt och börjar tänka och bilda egna teorier utifrån saker och kanske delvis sånt som man själv har varit med om, så kan det komma konstiga idéer att ge mindre så att de lättare står stadigt och så där. Det kan man också möta, att man får ibland liksom gå in och nämna att så här har man liksom tänkt, men det är ju inte, det stämmer ju inte. Eller att det lilla spädbarnet ska föras bort från mamma till ett annat rum och komma var fjärde timme istället för att få den där direkta kroppskontakten. Så det är ju gott att vi lär oss att tänka, men det kan också föra våra tankar in på helt fel banor när man tappar kontakten med den här ursprungliga kroppsliga instinktiva visdomskällan. Så. Det är ju väldigt bra exempel på hela vår evolution egentligen. Att där vi har haft instinkterna för att också när det gäller mat och vad vi ska äta och så vidare. Och sen så kommer intelligensen och så börjar vi spekulera. Och den här lite absurda idén när det gäller förlossning till exempel. Att för att läkarna skulle ha en bra arbetsställning ungefär så skulle kvinnan ligga ner och trycka ut barnet sidledes. Istället för att släppa ner barnet. Precis. Och det är ju också liksom en helt märklig tanke. Det är liksom arbetsförhållanden som bestämmer. Jag menar, kvinnor ska naturligtvis låta tyngdkraften hjälpa till. Det är det naturliga. Men som man ser det i så många saker, och som du sa exemplet här med nattning då, att och också maten. Alltså om jag går till min generation så tror jag, alltså dels min mamma fick lära sig det, att ja, men, om han skriker mycket så ställer ut honom där så ska han nog tystna så småningom och så blir det lugn och ro. Och man förstår det, att har man som min mor fem barn och jag är nummer fem alltså, att det kan vara lite mycket. Men just det här att det är som att här har instinkterna tappat greppet. Det känns fel, tycker ju många föräldrar. Men nu har läkaren sagt så. Nu ska vi lita på vetenskapen. Och där ser man intelligensens, som vi vet, är en fantastisk välsignelse. Den har en väldigt kritisk fas emellan den här gamla instinkten och innan vi har blivit visa. Men bara har en massa intelligens och har en massa materiell kunskap. Där är det liksom ofta emot det naturliga för oss. Ja, precis. Och det kan få det blir som lite frånkopplat från det verkliga livet på något sätt. Att man skapar teorier som inte är välgrundade. Ja, men där är ju vetenskapen förstås på det viset bra, att man behöver hela tiden uppdatera den och motbevisa och hålla. Men det betyder ju inte att den är perfekt. Men det är intressant att det du sa, att lägg honom bara där borta. Så ska... Jag tror min mamma fick höra något liknande. Jag ska fråga henne sen. Men det var något liknande om att lägga en madrass för dörren om det är lite jobbigt skrik. På tal om ett litet barn som skriker i nöd, så att säga. Det går ju in genom, skär ju in i. Jag får ångest bara jag hör det. Alltså, eller hur? Som tur så, nu skulle jag säga att det är väldigt annorlunda. Men det är märkligt. Jag skulle bara vilja återkomma lite till det du sa, Pernilla, också kring det man nu ser i sin omvärld. Jag tänker lite på den här kollektiva otryggheten som kan skapas när man ändå ser hur mycket elände som kan ske. Och just barnens situation och läge.
Det är väldigt svårt att värja sig emot. Jag tänker, det som du också, Sören, har återkommit till lite i din bok är det här att vad händer då? Hur ska vi hantera tillvaron riktigt? Om det är så då att vi antingen inte har riktigt fått de där goda relationerna eller om vi nog har fått dem där nära, vi har haft dem som en trygghet, men så bara skapas det någon situation, antingen i det lilla familjära eller nationella läget och allting bara mattan rycks undan. Liksom att var ska vi hitta känslan av trygghet då? Vad är den ultimata? Och det är väl sånt som jag också har funderat lite på. Att finns det liksom en större relation eller finns det ett större perspektiv? När behöver vi, när man går på sina bara knän egentligen, att se att det finns, var ska jag hitta? Så har du också skrivit så bra att det som kan leda till just en riktigt rejäl existentiell kris, det önskar man ingen egentligen, för att man ska ju få leva så här gott. Men vad gör vi med den här orättvisan som vi ser? Hur ska vi liksom hantera den utan att på något vis gå under med den? Och där tänker jag också för att återknyta igen till det andliga som ändå kom till mig på något vis väldigt starkt i övre tonåren. Det är jättesvårt att förklara för någon annan varför det känns sant för en. Jag tänker mig att det finns någonting mer som bär. Och det är ju något som är unikt och personligt för var och en. Så jag kan ju mest tala ur mitt eget perspektiv. Men ibland så kan det ju vara sånt som också pressar en till att behöva fundera ännu större kring vilka vi är, vem är jag och vad är våra livsvillkor? Eller som du också beskriver, att ibland kan det få oss att vakna upp till en mening bortom den fysiska identiteten. Och jag tänker, innan jag kom i kontakt med Martinus kosmologi och hur han framställer det på det sätt som han gör, så skulle jag säga att jag kände mig som en del av något större. Och det vet jag också att den vanliga psykologin konstaterar att det är hälsosamt för oss. Sen kan det större se lite olika ut. Men att det är inte jag som är isolerad på något sätt. Att jag tänker mig att det också kan finnas en inbyggd kraft att så att säga söka vidare när det värsta har hänt på något sätt. Att, och förstås att vissa orkar inte med det liksom i den här inkarnationen. Alltid. Det blir för tufft. För andra kan det hända just att man orkar det, men det förutsätter ju givetvis att det finns någonstans man kan vända sig också, någon som finns där och tar emot det. Men jag tänker det ultimata hoppet, om den kanske kosmiska föräldern som kan bli bestående och absolut. Vad kan vara Precis. bestående och absolut? Ja. Och där är ju Martinus sätt att beskriva utifrån det han upplever någonting väldigt unikt. Jo, där vill jag knyta an till det som du inledde med, Pernilla, med Kristusbarnet. Att vi har ju den här berättelsen som jag tänker på julafton. Men det är ju också en symbolik för att Kristusbarnet började växa för många, många tusen år sedan inom oss. Så att Kristus födelse är ju en symbol för Kristusbarnet inom oss själva. Och att de orättvisor vi ser i världen och det vi själva går igenom som vi lokalt sett är orättvist men som med karmalagen har en högre rättvisa. Det är ju en slags näring för Kristusbarnet. Det växer från varje inkarnation tack vare de här utmaningarna och svårigheterna. Och tack vare en svår barndom och så vidare så är det en näringstillförsel in i det här Kristusbarnet, det vill säga den humana känslan. Och jag tänker att det kommer ju förr eller senare en, vad säger man, vändpunkt, en tipping point, där Kristusbarnet ropar på hjälp. Det måste ha en förklaring på det här man ser i världen. Det måste ha en högre anknytning. För att materialismen kan ju inte ge tillit. För allting i den materiella världen kan ryckas ifrån oss. Den högre tilliten måste baseras på att det är någonting som är stabilt. Och jag tror det där, när man har gått igenom tillräckligt många liv med utmaningar och det vi ser ute i världen nu, när Kristusbarnet har fått tillräckligt mycket näring så kommer det att komma upp till ytan och säga att det måste finnas en mening med det här. Och kanske var det du upplevde där i övre tonåren, att det bara
Det kom bara en kraft, alltså Kristus barn måste bli sett och hört och få näring. Måste få, inte modersmjölk, men näring. Den kan börja tugga och själv börja förstå hur det hela hänger samman. Och så det är den liksom en högre kosmisk dimensionen av det. Och kanske också där vi ser att inkarnationer med otrygg anknytning och de utmaningarna som det står i det, de är med för att driva på den här längtan efter en högre förklaring, efter en högre anknytning. Och där har ju naturligtvis gudsförhållandet en process som säkert över många liv där man mer och mer börjar uppleva det som är det svåraste för oss när vi tittar ut i världen nu, att allt är mycket gott. Trots allt det är obehagligt så är det alltså ett Kristus barn som växer. Det är någonting som håller på att mogna inom oss. Och att kunna ta till sig den känslan att också mörkret, trots att det ser så orättvist och brutalt ut i världen, att också det är någonting som har en högre avsikt i det här att vi ska bli medvetna i världen, bli medvetna i vårt hjärta och kunna knyta an till både till varandra men också till en högre dimension, till ett gudsförhållande. Att ja, det ska en viss styrka i Kristusbarnet för att kunna ta till sig den näringen och säga ja, det känns rätt för mig. Är det konkret, ni som bägge har arbetat som psykologer i många år och möter ju då särskilt kanske du Sören också, eller bägge två, men folk vänder sig till dig för att man har någonting som man vill bearbeta på något sätt. Alltså, det finns ju Jag en jobbar ju med anledning. vuxna. Ja, du Ja. jobbar med, det finns ju en anledning oftast i alla fall. Det är väl ofta en kris eller någonting som man önskar svar på eller önskar bearbeta. Och jag vet att ni bägge två också har sagt i olika sammanhang att ni anpassar er till dem ni möter. Men man kan ju ändå använda en andlig bas på något sätt, och det kanske finns en andlig förståelseram som kan vara till hjälp för att stötta klienter på olika sätt, så att man ser en mening med den här otrygga anknytningen, den olyckliga barndomen eller en olycklig vuxentillvaro. Nu sitter jag ju i individuella samtal. Du har en liten annan arbetssituation förstår jag. Så att jag kan ju liksom på det sättet kanske tydligare förstå vad det är för världsbild den här enskilda individen har. Och som sagt, det är där jag måste förhålla mig till den världsbilden. Men jag tänker på en annan association jag får till vad jag säger, Kristusbarnets växt. Det är att även en inbiten materialist som är samtal och ställer ofta frågan varför ska jag gå igenom det här? Alltså, och det är ju en helt ologisk fråga om man är materialist. Det finns ju ingen mening med att man går igenom lidande. Alltså, men ändå kommer den frågan varför? Vad är det för mening med det här? Alltså, man har djupt i sig ett behov av mening. Och då har jag märkt att till och med en inbiten materialist som inte tror på någonting utöver det här kan ändå känna en slags tröst i när jag beskriver det så här. Ja, men det du har gått igenom nu när du har bearbetat det så kommer du att märka att du kan förstå andra bättre. Du kan hjälpa andra bättre. Och det är som att en del känner att ja, men det ger mening. Jag kan hjälpa andra människor bättre tack vare det jag själv har gått igenom. Och det tycker jag är intressant i sig självt. Att det är liksom en bekräftelse på att det finns den här längtan efter att kunna vara till glädje och nytta för andra människor. Och att den är ändå så tongivande för så många människor, oavsett världsbild, att det är så många människor som känner mitt liv är meningsfullt när jag kan betyda någonting för andra människor. Och det är ju det här Kristusbarnet som vill träda fram. Precis, för mig är det lite samma, att alla har liksom sin egen unika utgångspunkt och sitt sätt att se på tillvaron, som man alltid respekterar. Men det finns någonting grundläggande gemensamt i alla fall, oavsett, och det är att alla har rätt till det bästa. Alltså, strävan är alltid att lindra, om man inte kan bota så lindra, göra saker för att liksom försöka få göra det man kan i det goda syftet, så att säga. Och det är på något sätt, oavsett vilken
vad ska man säga, mer existentiell ideologi eller världsbild man utgår ifrån. Sen för min egen del kan jag ju säga utifrån den världsbild jag har och som också har vuxit ur det här studierna som bland annat Martinus litteratur. Och här skrev du också, varför känns den liksom för mig personligen så viktig och någonting som jag kan lägga en viss tillit till. Och det är lite så som du beskrev, att jag har hittat liksom en kunskapskälla för mig som är så att jag har ju också då sökt kunskap för att stabilisera en hypotes som jag upplever trovärdig. Den är förankrad, den resonerar med mig och det djup och bredd och utvidgning och så där som den ger för mig gör också att jag som både person men förhoppningsvis också professionell kan utstråla ännu mer trygghet, ännu mer tillit, ännu mer hopp, även i de svåraste situationerna. För jag tänker, det sägs ju att det är det sista som överger oss och förhoppningsvis så ska det aldrig överge någon. Men det har inte övergett mig och jag har en liksom tilltro till att saker och ting kan bli bättre och i grunden är bra. Och då tror jag, om man ändå har den ambitionen när man går ut och hjälper så har man liksom den viktigaste pusselbitarna på plats. Det Sen är kanske man intressant. inte kommer in på samma sätt i så djupa. Det här handlar ju att jag möter ju som en professionell en annan professionell. Så vi rör oss inte så mycket Nej, i precis. någons annans privata sfärer på det sättet. Men däremot så rör vi oss väldigt mycket i de här relationella aspekterna. Och vad behövs för att barn, men också vi som vuxna och medarbetare och kollegor ska kunna fungera på ett bra sätt tillsammans. Så att, kanske mycket också för mig är en sån här personlig drivkraft och en känsla av otroligt stark mening. Utifrån ditt exempel, där tänker jag också på det här med vad studier av andlig vetenskap kan betyda. När vi pratar om anknytning så är min erfarenhet att den som då söker den här andliga näringen som en slags anknytning till det större och det gudomliga, att där växer en slags trygghet i livet som gör att man kan förvärva en annan trygg anknytning till livet. Och så småningom också till sina medmänniskor, även om det var svårt tidigare. Jag tycker jag har sett det bland annat hos en del människor som kanske har kommit mycket in i kosmologin med det intellektuella. Och där man har känt att de har svårt med det känslomässiga. Att med åren så har de blivit mer känslomässigt närvarande och öppna. För att när man får en intellektuell förklaring som ger en trygghet så är det som att det hjälper en att börja öppna för det här som kanske har varit den här smala tratten som vi pratar om på känslolivet, att det får lov att bli lite bredare. Och jag kan ju utan tvekan också säga för min egen del att jag har ju gudsförhållandet, alltså med andlig vetenskap och med bön, att det fördjupar ju en känsla av grundtrygghet som växer och som gör att det är lättare att titta ut i världen och se vad som pågår. Inte att det på något sätt alltså det är fortfarande obehagligt att se det som pågår, men det är mycket lättare att smälta det. Om vi pratar om den här mentaliseringen, om vi säger att kosmologin hjälper till att mentalisera världshändelserna, att kunna bearbeta dem och kunna få dem på plats i ett inre arkiv som gör att de inte smärtar på det sättet. Och det här tycker jag ser det omkring mig bland annat som studerar andlig vetenskap och försöker att fördjupa gudsförhållandet. Att man får en annan typ av trygghet i livet och i relationerna. Och det tycker jag är så viktigt att se när man läser anknytningsteorin. Att det är inte så att ja, det var det första levnadsåret, nu är det bara så, nu får jag leva så resten av livet. Utan även goda relationer kan i vuxenlivet kan vara med och läka det här. Men också en andlig förankring kan vara med liksom få den här tryggheten tillbaka. Och då är det ju inte som en del tycker, jag, men du söker bara det andliga för att du är så rädd och accepterar inte verkligheten. När det kanske är så att svårigheterna i livet är det som pushar oss in till att söka tillbaka till källan och få kontakt med det här Kristusbarnet som håller på att växa inom oss. Jag tänker också på det här termen känslan av sammanhang som kommer från
Sociologin, visst. Men som är så viktig, just det här att det som man, en smärta som går att ändå på något sätt förstå är annorlunda än en smärta som övergår till lidande på grund av att det känns obegripligt och meningslöst. Och det här kasamda, känslan av sammanhang som innefattar hanterbarhet, begriplighet och meningsfullhet. Att om man ändå kan se att det här är inte förgäves, det gör ont, men det är inte för intet, så ger någon slags styrka i det ändå. Och en Just det. möjlighet att klara av de villkor och det som du säger som man bevittnar, utan att för den skull gå under av det. Och också tänker jag att det inte bara det att man kan se det, men det också klarar av att ge den där inre styrkan att försöka vara behjälplig i den mån man kan, även om man inte kan lösa alla krig där ute, men det ger den där kraften att gå vidare i alla fall och kunna hjälpa. Jag fick också en annan association till det. Det är väldigt inspirerande att reflektera kring det här. Jag tänker på den podden som vi spelade in med dig också, Tove, första gången, som handlade om att få livspusslet att gå ihop. För att just få de här intellektuella studierna i Martinus världsbild och förstå den utveckling som vi genomgår, och kanske inte minst som kvinnor, när vi har våra instinkter, vi vill så gärna vårda och omvårda, vi vill verkligen inte sätta upp en madrass mellan oss och barnen som skriker. Men sen när barnen är 2 år och man har fått sina älskade barn, så har man också sin intellektuella längtan och drivkraft, och den frustration som kan uppstå när man inte får rum för den. Och kanske känner att ja, men nu får gärna någon annan ta hand om mitt barn ett tag, så att jag kan ägna mig åt det andra. Och den förklaringen får man ju genom att vi läser om det Martinus kallar poolförvandlingen, och som vi har pratat om i många avsnitt, att de här instinkterna faktiskt är på avtagande. Det betyder ju inte att vi älskar våra barn mindre. Tvärtom har vi kanske aldrig haft en så stor omsorg och önskan om att barnen ska ha det bra. Och så har vi de andra behoven. Skulle ni vilja säga någonting om det också, bara för att komplicera det hela ännu lite mer? Jo, men jag tror det är så viktiga analyser Martinus har där, Ja. för att det är många som känner sig misslyckade som föräldrar, Precis. när instinkterna inte funkar längre, och också i äktenskap, när förälskelsen gått över, nu känns det bara tråkigt. Att man liksom ser, ja, men det här är liksom oundviklig övergång till att nästa kärleken börjar bli tongivande. Och det är det som jag antar att du, Tove, ser mycket, det här att de har inte instinkter, men de har en humanitet. De vill att barnen ska ha det bra. De orkar inte ha dem dygnet runt. De vill gärna ha dagis och skicka dem till. Men de vill att barnen ska vara på ett bra dagis, och så vidare. Och det är liksom den nya kraften som ska ta över när föräldrainstinkterna inte funkar. Att man vill av humana skäl känna att både mina barn och de andras barn ska ha ett bra liv. Och det är det som är det stora hoppet i vår tid, att humaniteten börjar mer och mer ersätta de bristande instinkterna. Sen är det ju, som vi tyvärr vet, då, så många barn som springer lite vind för våg och inte har varken det ena eller det andra. De har varken de där riktigt humana, trygga föräldrarna, eller inte föräldrarna, inte instinkter längre. Så det är många som är i det här mellan experimenttiden, höll jag på att säga, där vi inte har kärlek nog. Men jag tycker man ser runt om i världen, inte minst i vår del av världen, att barnomsorg och annat, det finns en sån stark längtan efter att de ska ha det bra i skolan, och ska ha det bra i barnomsorgen. Och det är humaniteten, det är det nya som ska ersätta de här gamla instinkterna. Jag tänker också, Pernilla, just att när man kan förstå lite de här motstridiga krafterna inom en, så det är också att det kan ta bort en del av den där skamkänslan man kan få, eller skuld, för att inte räcka till. Men jag skulle kanske inte heller säga att samhället riktigt gör det så lätt för föräldrar idag. Jag ser ju fram emot Martinus skildring av hur vi i framtiden ska ägna oss och lite arbete med ganska mycket studier också. Och där kanske det också finns mera tid, för jag tänker att tiden är så knapp
också. Och just nu så ska man liksom hinna med två jätteviktiga uppdrag på ett sätt. Man ska både ha det här föräldraansvaret och familjebildning och perspektivet samtidigt som man ska vara en produktiv arbetande individ. Så jag tror att det också liksom försvårar att få den här balansen till stånd på något sätt. Så, och alla övergångsperioder är ju knepiga, men om man också kan på något sätt rama in dem och sätta dem i ett sammanhang så är det ju på något sätt igen lite lättare att bära. Men det är inte kul att vara. Jag vet inte om det är Martinus egna ord, flyktingar mellan två riken, eller är det någon annan som har sagt Jo, det? Jo, det är som en det är flykting inte mellan två lätt. riken. Nej. Man kan inte vara där och man kan inte riktigt vara där och så dras man i olika riktningar. Och det är ingen trevlig känsla för oss människor. Jag har förstått att det är bland det mest stressande för oss att dras i två riktningar. Om det finns någonting som skapar stress så är det just det. För då Jo. har man liksom inte riktigt någon lösning. Så det är bara att försöka Och leva kom sig ihåg att det är igenom. en övergång. Ja, Yes, precis. exakt. Det är en resa till någonting Ja. bättre. Och den, all den, för går vi tillbaka 100 år, hur såg vi på barnen då? Vad hände i skolan med den så kallade svarta pedagogiken? Alltså det har ju Ja, hänt kolossalt mycket visst. som är positivt. Så Sen är är det det. lite mellanzon här. Men när vi förlänger den här processen som har pågått med i relation till barn de sista 100 åren och tänker oss när vi inkarnerar nästa gång, jag tror det är helt andra villkor. Och Martine skisserar ju så att vi kommer att ha de bästa pedagoger och psykologer och lärare som verkligen utforskar vad är det här barnet har behov av? Är det lite övertrygghet här? Eller är det så att de behöver jättemycket? De är intresserade av matematiken, men då är det det de ska göra. Det här är intresserade av konst. Att man verkligen låter dem växa inifrån där de har sina intressen, sitt engagemang. Och att det verkligen är en möjlighet att gå i olika riktningar. Nu är det ju inte så mycket resurser i skolans värld som skulle behövas. Men med tanke på att, som Martinus säger, att maskinerna ska ta över, de är våra vänner. AI är säkert på lång sikt också när det används humant. Kommer det underlätta jättemycket byråkrati och alla möjliga saker. Så frigörs ju tiden till de här studierna och frigörs ju tiden till fler vuxna i skolan, i barnomsorgen. Och fler som är medvetna om barnets behov av anknytning och trygghet. Så att vi får mer blommande personligheter när vi tittar fram i framtiden. Det känns som det finns ett stort behov i samhället idag av den här ljusa synen på framtiden också. Som du säger, det har hänt så mycket på 100 år i positiv riktning vad det gäller synen på barn och vår förståelse av barn och av människor. Och det kommer att ha hänt ännu mycket mer om 100 år, men det känns som att idag är det nog många som är rädda för att eller som i alla fall svårt att hålla fast vid en positiv framtidssyn. Så att det är i alla fall mitt intryck att man tror att det blir liksom ännu värre om människan använder sin intelligens, inte till att göra en bättre värld utan tvärtom. Men man kanske behöver också ta det här steget tillbaka och se att det har ju faktiskt blivit väldigt mycket bättre. Och det blir det hela tiden. Alltså, bara man tittar ut i de stora linjerna i världen så barnadödligheten sjunker, antalet människor som är absolut fattigdom, det sjunker. Alltså det är i grunden en positiv utveckling för mänskligheten. Men det är ju inte det vi hör i nyheterna. Vi hör inte om hur barnadödligheten har halverats på ett visst antal år i Bangladesh och så vidare. Det är fantastiska positiva siffror när man har överblick över det som till exempel Ola Rossling presenterade på SVT nyligen och så. Så att, ja, vi förlorar oss lätt i mediernas beskrivning av mörkret. Det finns så mycket positiva krafter som är igång. Och sen apropå då med julen. Alltså det är ju intressant när Martinus beskriver det här med julens stämning. Där han säger att han ser på det kosmiska planet att jordklotets aura faktiskt lyser upp under julen. Och då är det ändå en begränsad del av människor som är kristna. Det finns ju andra traditioner som ligger andra, men alltså han ser att det sker någonting i atmosfären där det blir en helt annan lugn och fridfullhet under den tiden. Där människor är så inställda på, de flesta människor är så inställda på
trots dålig anknytning i familjen och så vidare. Så de är ändå inställda på att de ska försöka att göra det bästa av den här familjeträffen. Och de har tänkt på gåvor och så vidare. Och det skapar en viss atmosfär i hela världen faktiskt, som påverkar jordklotet. Och det är också intressant att när gåvokulturen växer så sker det en andra vibrationer i atmosfären, och det riktiga människoriket blir inte så långt borta, om man säger så. Så hoppet får näring varje gång vi firar jul, och i bästa fall också vid nyåret, säger Martinus, när vi firar odödligheten, att livet fortsätter det eviga kretsloppet. Det låter som en väldigt ljus och fin kanske avrundning på samtalet. Det finns ju mycket att läsa där också i Martinus litteratur. På vår hemsida finns många artiklar, både på danska förstås, men också på svenska finns det mycket litteratur på martinus.dk, så man kan gå in och söka på jul och julstämning och nyår och så, låta sig inspireras av det. Och annars tänkte jag, Tove, du sa att du ville träffa Sören i nästa liv, men jag tänkte det kanske inte behöver vänta till dess. Jag hoppas det kan bli kanske fler samtal, för att det finns fler spännande aspekter här att fördjupas i som vi inte har tagit upp idag. Absolut, jag hoppas på fler, många möten i det här livet Ja, också. det ska vi säkert tid Och till. det tror jag nämligen de som lyssnar på den här podden också kan vara glada för det här berör ju oss allihopa naturligtvis. Vi har alla haft i det här livet en barndom, och vi har haft många, många, många tidigare barndomar som du skriver om i din bok, Sören. Så att här finns det väldigt mycket att utforska som är spännande att få göra gemensamt. Men tusen tack för att ni ville vara med idag, och vi får väl önska en riktigt god jul. God Absolut. jul Gott nytt år. år. Till Gledelig jul, som man säger i alla. Danmark. Ja. Vad säger man på finska? Hyvää Okej. joulua. Vad fint. God jul, Okay. säger jag härifrån Danmark, och så på återseende i det nya året. Tack för Tack ska ni oss. ha. Tack, Hej då. tack. Hej då. Hej. Hej då.